du hinner mellan mig och väggen. Ja, det ska inte innertygen trycka, det är utetygen för att hålla och innertygen driva henne ut. Ja. Ja, kolla, och där kan henne driva mycket mer och kräva att han går framåt. Det är jätteviktigt. Så, och ställa lite. Ja. Och när tyglarna, kolla du märker, i början händer det att man glömmer bort att ta om tyglarna och plötsligt håller man i fel tyglar. Det får man acceptera helt enkelt. Så. Men varje gång man blir medveten om det, det är det som igen vägen avgör. Där hittar jag på att få en idé att jag kanske måste snabba på det. Så, precis. Och går det i sakta tempo så ska det avancering redan att det går lite fortare också. Ja. Just det. Jo men alltså, du förstår, det är kroppen som själv sköter det. Om jag inte hinner så rider jag saktare och saktare och saktare till slut. Ja. För att hinna med. Du märker vad jag gjorde med Jenny här när jag jagar henne. Ja. Ja, ja. Det går fortare. Så. Och där finns det något ordspråk också. Hästens behov. Ja, och driver, och känner, och på med benen. Igen, då har jag lite stöd i handen som hon ska ge efter. Hon gör det inte om hon redan får lösa tyglar innan. Du ska bara inte dra i henne, men dina händer är på plats. Handen gör så här, tummen är på tygen, du kommer ihåg allt det där. Och plötsligt är armbågen fast i kroppen, men din handled kan röra sig. För nu är du väldigt fin i händerna. Där, kolla, nu händer det plötsligt. Och det är lite det vad vi strävar efter, Linnea. Att du ska vara lite stadigare med armen så att hon kan få en begränsning som hon kan ge efter i. Om du gör så här, kolla. Där kan hon inte ge efter. Dina armbågar är här, du sitter rakt och sen kan din handled röra sig lite och dina ben knuffar henne in i den där boxen. Så, och där lättar hon redan. Och där ska du inte korta innertygen utan vara väldigt glad när hon tar in näsan. Din höga armbåge är inte där vad det ska vara. Så den känner jag där, att hon ramar, eller hittar inom den ramen som du ger henne. Jag hade tagit yttertygen centimeter kort och höjt armen till hur kortade man tygen? Så, och armbågen är kvar vid kroppen. För om du håller armbågen kvar vid kroppen medan du kortar, där vet du med en gång hur mycket du måste korta. Allting blir så mycket lättare. För plötsligt är det inte fel tygel. Om du nu tänker att du vill ha halsen lite rakare så hade jag fått höga handen tillbaka lite. Ja, och kanske korta tygel 1 centimeter. Det går. På ett varv är det 1 centimeter för långt. Ännu lite kortare. Så, och nu är handen upprätt och jag måste driva. Du ska inte lätta så mycket att hon går. Du driver så mycket att hon går fast och har lite stöd där framme. Yeah. Handleden behåller takten, just det. Så. Och det ser fortfarande lite för behagligt ut. Mer aktivitet. Så. Ja, och där ska ni hinna med. Du ser vad. Du ska inte rida på Emma plötsligt. Bara för att det går lite fortare. Ja. Kom igen. Nu såg hon mig här i hörnan. Så, och händerna fint tillsammans. Men nu kräver det lite att hon ska komma tillbaka i den där yttertygen. Inte låta tygen det längre. Så, hon kan bli kortare. Så. Sen kan du lätta lite igen. Men upp med blicken och nu gör vi den där ömla och jag rider dit och händerna är tillsammans och de rör sig. Allt det ska ni tänka på, ni hinner. Och när du rör dina händer, Linnea, så har hon mycket lättare. Ja. Så du tittar upp och vänder. Aktivera ytterförhåll och sitta om i stort sett. Och vad med henne? Ja, duktig. Titta upp
henne. Ja. När hon bryter av, där är det för att hon blir lång, inte för att hon inte går framåt längre. Okej. Din ytterhand känner och håller ihop henne, gång på gång på gång. Du stänger handen i stort sett varje gång du kommer med sätet fram på ytterhanden, just det. Känner du rytmen? Ja. Just så, och nu tittar du upp och ser vägen ut över det, men du fortsätter. Så. Och lättar på vänstertygen. Där beröm henne. Bra, duktig. Så kommer du in direkt igen. Har stöd i bägge tygarna och lättar på högertygen när du kommer. Direkt igen, jo. Nu ska vi rida borta där. Du rider, vänder och vänder direkt igen. Ja. Byter tygel. Titta upp. Förhålla och lätta höger. Så, titta upp. Du rider på uttygen, du leder inte längre. Ja. Fånga upp och lätta vänster. Så. Bra. Fånga upp. Titta upp. Och lätta höger. Och driva under tiden.